På en dator med Windows 10 kan du använda programmet Foton för enklare redigering av en Zoom-inspelning. Det du kan göra är att trimma, det vill säga att justera början och slutet. Du kan klippa bort en del mitt i. Du kan dela långa klipp i två delar. Eller du kan lägga samman två kortare inspelningar till en längre. Det du inte kan göra är att till exempel maska bort videobilden från någon som inte borde varit med på inspelningen. Då behöver du mer avancerade filmredigeringsprogram. Men de här enkla grejerna ska jag visa dig nu. Och du börjar med att starta programmet Foton genom att söka på din dator och skriva Foton. Och skulle det vara så att du inte har programmet så kan du installera det gratis från Microsoft Store. I Foton går du upp och klickar där det står videoredigerare. Och sen klickar du på plustecknet för att lägga till ett nytt videoprojekt. Du behöver skriva ett namn för din video. Och sen klickar du på plustecknet lägg till för att hämta in dina Zoom-inspelningar i projektet. Välj från den här datorn. Leta upp den mappen där du har dina Zoom-inspelningar. Och sen ligger inspelningarna sorterade efter datum och tid när de är inspelade. Den inspelning jag vill redigera finns här. Och de kommer att heta Zoom 0 och sen så Zoom 1, Zoom 2 och så vidare om du har gjort flera inspelningar i samma möte. I det här fallet är det bara den första, den som heter Zoom 0, som jag är intresserad av. Så jag dubbelklickar på den. Och sen tar jag den och drar ner den här där det står Storyboard. För det är det som ligger här nere som kommer att komma med på min färdiga film. Här uppe i förhandsvisningen ser jag att den är 8 minuter och 53 sekunder lång. Och om jag vill kan jag klicka här på spela-filen för att spela upp den. I det här fallet vill jag trimma den, det vill säga jag vill ta in det som jag spelade in för mycket i början och i slutet. Och då klickar jag på videoklippet här nere och så väljer jag att jag vill trimma. Då får jag upp en ny förhandsgranskning här. Och du ser de här hakarna här nere. De ska omringa det som jag vill ha kvar av filmen. Så genom att flytta haken i början så tar jag bort sånt som är i början av filmklippet. Och genom att flytta haken i slutet tar jag bort sånt som är i slutet av filmklippet. Ser du att just nu så står det att klipplängden är 6 minuter och 19 sekunder. Så jag har alltså klippt bort ungefär 2 minuter just nu. Det är rätt så svårt att placera de små hakarna exakt rätt. Det jag får göra är att liksom prova mig fram. Jag drar haken dit där jag tror. Och sen drar jag det här spelarhuvudet till samma ställe. Och så kan jag provlyssna genom att spela upp och höra om jag har hamnat på just det stället där jag ville börja. Det vi behöver göra först. Det var faktiskt riktigt bra. Och sen gör jag samma sak i slutet. Jag drar haken dit där jag tror att jag vill sluta. Och sen så drar jag spelarhuvudet bort dit. Och provlyssnar så jag hör om den slutar på rätt ställe. Där är jag nöjd och då klickar jag klar. Jag skulle även vilja ta bort en bit i mitten och då behöver jag tänka till lite grann. Jag tar det här klippet och så väljer jag att jag vill dela det i två delar. Och så hittar jag platsen där jag vill att den första delen ska sluta. Det är där. Och på samma sätt så behöver jag provlyssna för att se så att jag har ställt mig på rätt ställe. Och så klickar jag på klar. Nu har jag inte tagit bort något ännu. Jag har bara delat den i två delar. Och jag gjorde ju så att jag satte markören där jag vill att del 1 ska sluta. Så sen får jag ta del 2 och välja att trimma den. Och så kan jag plocka bort i början av del 2. Genom att putta ihop hakarna tills jag hamnar på det ställe där del 2 ska börja. Och så trycker jag klar här. Och då har jag alltså två delar och båda delarna är trimmade. Och totalt har jag en film nu på 6:50. Och om detta var det enda jag ville göra så klickar jag nu på slutför video. Det är väldigt viktigt att göra det. För när jag klickar på slutför video så får jag en ny filmfil där de klipp som jag har definierat är gjorda. Här behöver jag välja kvalitet. Jag brukar tycka att medel räcker ganska bra för de flesta ändamål. Och sen klickar jag på exportera. Och då får jag välja vad den ska heta och var den ska hamna någonstans. Det blir alltså en ny filmfil
Och min originalinspelning från Zoom har jag fortfarande kvar ifall jag skulle vilja redigera den eller använda den på något annat sätt. Och det som är trevligt är att det går att testa och experimentera lite hur som helst här. Så länge jag sparar med ett nytt namn när jag väljer slut för video så går det inte att förstöra originalfilen. Jag tar och plockar väck de här igen. Så ska jag lite snabbt visa två andra grejer som går att göra, plus ett bonustrick. Om det skulle vara att jag har en jättelång zoominspelning som jag behöver dela upp, så tar jag helt enkelt och drar ner den till storyboarden, väljer att jag vill dela den, hittar ett bra ställe att dela på, där är jättebra att dela på, och klickar på klar, och raderar den andra delen. Och gör slutför video. Och ångrar min radering. Och raderar den första delen. Och gör slutför video en gång till. Och om det skulle vara att jag har två kortare zoominspelningar som jag vill lägga ihop, så hämtar jag in så att jag har båda i projektbiblioteket. Och så bara lägger jag dem efter varandra på storyboarden. Och jag kan naturligtvis gå in och trimma på någon av dem för att få dem att passa ihop bättre. Det gick så snabbt så du ska få ett bonustricks också. Om det är så att jag vill ha en rubriktext i början, så klickar jag på det första klippet och väljer text. Och så skriver jag min text här. Och sen kan jag välja en stil för texten. Och jag kan även bestämma var på filmrutan texten ska placeras. Och här nere bestämmer jag hur lång stund själva texten ska synas genom att flytta de små hakarna.